God morgon och god Lucia-dag, om man säger god Lucia-dag. Idag är den 13 december. Så är det Lucia-dagen och det kan firas på vår skola. Och gud, jag sprang hit för jag är lite stressad. Som ni märker så har jag inte startat upp idag som jag brukar. Nej, men som sagt, det är Lucia. Och gud. Och min skola är en estetisk skola egentligen. För typ, vi har väldigt... Vi är typ den skola som har typ mest estetlinje. Förutom en skola som är bara... Åh gud. Ren estetskola. Så att... Vår musikklass och allt. Och dansarna. Och allt. Och så går vi till den här mys... Pys. Och sen ska vi ha Lucia-firande i skolan. Och efteråt så bjuder skolan på pepparkakor. Lussebullar och festis. Och lite mys. Innan... Under tiden så får man rösta fram klassens bästa pepparkakshus. Så vi får se vilken klass som vinner. Jag tror inte vår klass ställde upp alls. Så då är jag på väg till Santa Laura kyrkan, men det kändes också fel. För jag går alltid av hållplatsen innan Södertull. Men jag var tvungen att åka till Södertull. Och det kändes så fel att gå av där. Liksom verkligen fel. Oj gud, alltså jag kommer ju halka ihjäl någon dag. För att jag fortfarande är på mina vinterskor. Jag bara nopp. För att en gång så var jag tvungen att åka till Södertull för busschauffören vägrade att stanna. Så man bara, hallå okej. Men jag faller på väg till Södertull och går här. Ja, då var jag på Lucia, men tyvärr fick inte ni vara med. För som sagt, det var så jävla dåligt ljus. Alltså jag försökte, men nej, det var så jävla... Åh gud, vad händer nu? Men det var så jävla dåligt ljus så att ingenting syntes alls för typ 5 öre. Så att det är onödigt för att synas, för det hade bara sett typ små ljus någonstans. Men det var faktiskt jättemysigt. Men dock så var det någon som hette något flöjtsolo som aldrig tog slut. Alltså jag var så trött på det. Alltså man bara, nu är det slut. Nej, nu är det slut. Nej, nu är det slut. Nej. Åh, vad händer nu? Vad händer nu? Hallå? Nej, jag vet inte riktigt vad som händer på min dator. Jag tycker det är lite kul att jag får just nu sms om att jag måste återregistrera mig som personal på Espresso House. Man bara, jag har aldrig jobbat där och jag kommer inte börja jobba där. I don't need it. Och de bara, vill inte få med i mejlen? Bara strunta i. Man bara, okej. Okay. Nej, men som sagt, så nu sitter vi här. Det är till lite strul på YouTube, så jag vet inte vad som händer. Sitter Sara här och bara... Vi borde plugga in oss på arbetet, men tyvärr inte vi så duktiga. Jag tänkte redigera lite videos. Vi har ändå börjar om 2 timmar också. Ja, exakt. Vi har 2 timmars hål och vi rör oss ute här till 1 timme. Så att jag kan lika gärna göra något produktivt som typ sitta och redigera lite videos. Men som sagt, vi ser vad mysigt och det är snart dags. Okej, snart är dags om 2 timmar dags för julbord. Det ska bli nice och gött och mysigt. Dags att skåras julbord typ suger, men det får man ta. Jag hade tydligen sett klart säsongen i alla fall. Ja, men då kan du se om säsongen. Nej, jag orkar inte. Se inte om säsongen då. Oj, kan inte det. Då har vi varit in, då har träffat mamma. Vi har kommit in på Dashmans skog. Och jag har hittat de här snygga som alltså, jag tyckte de var fett fräna. Så de har fått testa. Det är lite kul att 43 är för små, 44 är för stora. Så mamma ska fråga om vi kan få testa en sula till dem så att de passar lite bättre. För det kanske blir bättre då, för att då får man ändå lite mer så här... Någonting i dem som inte blir för stora. För som sagt, 43 var för litet, 44 var för stort. Det är så synd, för att om man ska vara helt ärlig så tycker jag att de är fett fram och fett coola. Och då hade tyckt att det här var ballt att gå runt med på vintern. Det matchar med både rockfärgen och halsduksfärgen. Och halsduksfärgen kan man alltid byta ut. Rocken kan man inte byta ut för att vara dyr. Men halsduk och möss och vant och sånt, det kan man alltid byta ut. Så att det är en win-win situation. Men nu ska vi fall fråga expediten och se hur det blir. Och hitta, vi ska bli en julklapp och fint. Går det bra, mamma? Nej. Behöver du hjälp? Okej, du behöver inte behöva hjälp längre. Nej. Ja. Jag är mamma löser allt. Som tur är. Hur annars hade jag överlevt med vardag. Så, då har jag varit med mamma och jag filmar inte henne. För oftast vill inte hon vara med. Ibland kan det hända att hon vill vara med på video, film och foto och allt möjligt. Men ibland inte. Så då får man respektera det. För henne är min mamma. Och då så vill inte hon, då vill hon inte. Och vill hon så vill hon. Och den är sena val. Minns inte, vet inte riktigt om det såg så mycket av skorna. Men om det blev för mycket av moment som sagt. 43 var för små. 44 var för stora. Ja, det var alltså möjliga olika inlägg. Härlinlägg och alla möjliga olika inlägg. Bara för att de skulle passa bättre. Och till slut så hittade jag ett par. Så det blev dem. Och mamma köpte det för att det skulle bli en julklapp.
Och hon bara, ska jag köpa ett par skor till dig i julklapp så måste du prova för så de sa att de passar bra. Och så är det så sagt 60 dagars öppet köp, garanti, bla bla bla. Så är det tid att gå, efter jag fått dem i julklapp, så är det tid att få dem, alltså har jag tid att typ passa och typ gå in i dem så de passar bra och sitter bra. Och sen efter mycket om och men så fick jag äntligen upp min YouTube-video på YouTube. Alltså jag vet inte varför som hände och sprulade. Alltså någonting hände som jag inte riktigt var. Men till slut fick jag upp den, dock så råkade jag få bort allting jag gjort. All historik, allting jag gjort. Alla filer, alla uppgifter, allting finns inte med. Så jag måste typ starta om och allting. Men jag fick upp min video i alla fall, så det är nice. Och nu ska jag till kyrkan när vi ska gå på lussebullar. Jag vet inte hur mycket filmat det blir från kyrkan eftersom att jag ska baka med en helt främmande människa som jag aldrig träffat i hela mitt liv. Och hur märker lär oss hur det blir. Och jag är där om 10 minuter och det börjar om 20 minuter. Så för en gångs skull så ligger faktiskt Fredrik i bra tid. Jag älskar att någonting verkar inte på min sida som det känns. Jag vågar inte röra det här staketet för ifall det kommer riktigt ska starta. Så bara nope, I'm not gonna touch this. Men det här staketet i alla fall. Alltså det har gått runt hela vägen, alltså runt. Och jag bara fortsätter gå, alltså jag är van att kunna gå där jag går. Men nej, alltså någonting hindrar mig för att komma till kyrkan. Alltså jag vet inte, alltså hur långt ska jag behöva gå för att komma in dit? Alltså det är jag inte vet, alltså jag har ju gått snart i 10 minuter bara rakt. Utan att komma någonstans, och nu går jag här mot bostadsområdet och bara hallå! Någon som vill hjälpa mig. Alltså jag blir så trött på sånt här. Kan inte saker bara funka som jag vill för någon gång skulle bara. Nej. Jag skulle bara uppdatera er att något främlingsstängsel som aldrig funnits här innan. Innan mig från hitta till kyrkan i tid. Eller jag har ju fortfarande kvart på mig. Kanske 10 minuter. Alltså jag vet inte. Jag vågar inte ta fram mobilen så jag har 12%. Så jag använder den så lite som möjligt. För att jag har ingen laddare med mig. Och måste typ sno en laddare från någon från kyrkan. Men det får de ta. Yes, mama, work that! Nej, men efter mycket om och men så har jag kommit runt. Och som ni ser här så är det här första, alltså det är inte kyrkbyggnaden. Men den byggnaden som sitter ihop med kyrkan. Där ska alldeles strax väga ner till höger. Inte kyrkan, där vi ska ha lussebullar, har det mysigt. Men det var så jobbigt att jag verkligen har gått typ så halva djura runt på grund av de lite de byggde sig. Alltså jag bara, jag har alltid gått där. Alla mina år till kyrkan typ. Och nu bara... Nej, nu får du inte gå där längre, lilla ungjävel. Nu ska du gå få lite motion. Och jag har varit lite trött på det, men som sagt... Jag vet inte om ni ser det, men där är kyrka i alla fall. Och det ska vi nu. Och sen, jag märker om jag vloggar någonting där inne, som sagt. Jag kanske inte känner den där jävel. Och då blir det typ bara, hej! Kan jag få filma era ansikten? I fischer effekten, ni ser ut som typ godispåsar. På väg hem från kyrkan och när vi åkade lussebullar så var det jättegulligt. Hon vi hade, man var jättegullig. Och det var två personer som jag gillade, så det var ju typ. Hade jag inte gillat dem så hade det varit lite jobbigt. Och vi ses flera gånger, dock så åkte jag så mycket burs, vet jag inte vad. Men jag frågade inte ens om jag fick filma då. Jag tänkte jag kan ju bara filma lite så här scener, det bara jag syns. Men jag bara, nej. Det kanske får man vara någon annan gång. Jag kände att, nej. Så det var mysigt, sen efteråt så vet jag inte, alltså jag åt upp 10 lussekatter. Och sen efteråt så åt vi massor med så här goda julmackor. Och sen så var det att sådana skumtomtar till. Och jag åt typ 20 stycken kanske. Så jag är så jävla mätt nu. Och jag är inte redo för livet, men vad gör det? Det snöar fortfarande. Och jag är på väg hem. Alldeles strax hemma. Och där mat kommer döden. För att jag åt så jävla mycket mat. Fika, kaffe, bullar och alla. Så jag vet inte vad jag inte åt. Men jag, som sagt, jag är trött och tänkte sova nu. Så glöm inte att kommentera ner, trycka här för kommentar förra gången. Och trycka här för att prenumerera på mig. Så hörs vi sist i nästa video. Glöm inte att jag älskar, puss och kram.